E aquela esgota aí, olha. Olha como que nasceram. Olha como que nasceram. Isso não é como que Alltså folk kommer att kontakta dig på grund av det här.
Alla de som ser det här, jag kommer skicka, de kommer kontakta er. Om ni får en massa skit hemma och ser det på grund av det här. Det är på grund av det här. Mamma, de har ingen val. Det här är polisen. Vi lever med. De har en val. När de tar ett beslut, det är inte slut. Mamma, du måste följa deras regler. Vi får ta fram det. Det här är polisen. Det går inte någonting. De är tvingade. De är tvingade. Alltså jag får inte hur mycket ska jag ta det lugnt. Det där är hennes dotter. Det här kommer hända, tänk om det här händer er i framtiden. Det finns något som kallas karma i framtiden. Tänk alla som ser det här, tänk hur mycket hot ni kan få om jag skickar det här. Tänk hur mycket problem ni kan få om jag skickar det här.